Men 18:e, nu finner det som inte kan vi ska röra på oss. Men den är en mindre modell. Det var äntligen de som var innan här som jämförde sig av. Och de är nog bara på ganska stora. Men den här är en andra ämnen kvar. Men en jättevacker plutning. Den är ganska omöjlig. Man försöker växa där. Det är jämn i sin exterior, utom att den är lite lätt uttåad så att man syns till sitt framväxtar. Har en ren men något oengagerad skrift, en lätt krav när den är ganska bra bak, men han vill gärna visa lite mer framväxtfäst och godhet. Så kan också den rytmiskt. Och det är lite raka framgång, men det är lätt. Så faller det inte på den här skärmen. Men den här fotografen är 7,5 och 6,4 i sammanhanget. Tygget. Så den här skriven, 7,5 och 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 7,5 och